Och så Mikael Max fick bana 3. Det är Davidsson, Lindgren, Max eller Rud. Jämt mellan Lindgren och Davidsson, men Lindgren har lite mer driv och är ledningen före Davidsson. Max är 3, Rud 4 i det här läget. Fredrik Lindgren, nu är ledningen. Nu ska vi se vad de där bakom kan göra. Nu åker Lindgren fort. Nu åker Lindgren fort. Och Max utmanar Davidsson på insidan. Davidsson ligger och matar där ute. Men Max är 2, men så kommer Davidsson med hög fart. Fortsätter att hålla sig där ute. Och nu är Max före. Men han har fått en lucka där som han aldrig kommer till att släppa, utan det... Han ligger där inne och trycker på nu, Fredrik Lindgren. Nu är det sista varvet. Ska han hålla Max bakom sig för att ta sig till final. Och Rud och Davidsson får ett rejält res. Men tar ner cykeln, är 3. Håller inne spåret, men det blir Fredrik Lindgren som tar sig fram till en final. Till hemmapublikens jubel. Och Mikael Max 2 och Davidsson 3. Men Fredrik Lindgren, han tog starten från bana 2. Fokuserat, fullföljde han de 4 varven. Och får nu bara ladda för final. Ja, det